under träningspassen. Mm. Är du en tävlingsmänniska? Ja, vem är inte det? Ja, det är klart. Det är klart. Under träningen där, ja, men vi sporrar varandra och hetsar varandra lite sådär. Så en liten vinnarskalle borde väl i mig. Ja. Jag heter Kajsa Kjöllefors. Jag är fysioterapeut och är verksamhetschef på vårdcentralen Brahehälsan i Eslöv. Så, hej Kristina, välkommen. Tack. Jag är stolt över vår verksamhet för vi har en hög medicinsk kompetens. Vi håller liksom en väldigt hög lägstanivå. Vi har börjat få en riktigt god arbetsmiljö. Vi har inga långtidssjukskrivningar. Ett sätt för att få balans i livet och balans i arbetsdagen är att vi erbjuder våra medarbetare att träna på arbetstid. Så en timme i veckan, mitt på dagen, så tränar vi tillsammans. Vi spelar pingis, och vi gymmar, ut och promenerar, joggar. Den tiden som vi lägger på träning, den betalar sig många gånger om. Ja, vi får en lägre produktion. Vi tar inte emot patienter den timmen, men vi ser till att vi själva är goda exempel. Vi tar hand om vår hälsa och det ger så mycket mer. Ska vi jobba inom vården hela livet så måste livet vara fullt av mer än jobb. Det är otroligt viktigt, dels att man blir fräsch i huvudet här, dels att spela pingis med människor som jag aldrig spelat pingis med, psykologen och kuratorn och så här. Så det tycker jag liksom skapar en väldig gemenskap. De största lärdomarna jag har tagit med mig från liksom yrkeslivet tidigare, det är väl att vi blir starkast tillsammans. Ingen enhet är bättre än vad man är tillsammans. Det som är bra med praktikertjänst är att det finns mycket spetskompetens på kontoret. Saker som jag kanske inte stöter på dagligdags. Men om jag behöver hjälp av HR i svårare personalärende eller det är lönefrågor eller andra knepigheter så finns där alltid bra folk att få tag på. Det underlättar vardagen jättemycket.